jag tycker det är alltid olyckligt naturligtvis att det är strul på vägen. Det viktigaste för oss är ändå att veta att man fortsätter att diskutera. Man är på plats och för diskussionerna vidare. Antingen så blir det ju att man kommer överens med den firman. Men man för också, vad jag förstår, kan tänka sig att föra diskussion med andra företag också. Hur ser du på framtiden då? Nej, men det är naturligtvis positivt. Detta är bara ytterligare en liten sån här fnurra som man får ta sig igenom. Så är det. Vi har ju ändå en plan på att vi ska kunna få allting på plats så vi kan börja bygga bil till slut. Det är ju det vi vill.